Uppgift 11 handlar om rät linje. Vi vet att K är 1,2 och att den skär y-axeln i den där punkten. Så fort vi har rät linje så skriver vi upp kx plus m. Så vad vet vi om vår räta linje? Den har k 1,2 och den har m och den skär i 0,3. Ingenting ditåt. Den skär där. Alltså är det m som är 3. Så ser ekvationen för linjen ut. Och så ska vi avgöra om punkten 175, 207 ligger på linjen. Här kan vi inte rita upp, vi måste ju räkna fram det. Så om x är där och y är där. Vi kan ju till exempel sätta in det här x:et i den här. 1,2 gånger 175 plus 3. 1,2 gånger 175 plus 3. 213. Och det stämmer ju inte det här. Det skulle ju bli 207 om det här skulle ha stämt, om den skulle ligga på linjen. Så svaret är nej.